Men första intrycket var att hon är en jävligt snygg tjej liksom. Sen, hon är estet, jag gillar det. Hon är konstnärlig, det är jag också. Nej, nu räcker det väl. Ja, jag har saknat något vackert att titta på, det har jag gjort. Jag spyr! Hon skrattar, alltså shit, jag åt mig. Jag skulle inte banga, nej, jag skulle absolut inte banga. Min mage är helt fuckad, alltså. Alexander.